här var så länge sedan, herregud. Ah, det var min rygg. Fett coolt. Hej allihopa, hoppas allt är super super bra med er. För det här är med mig i alla fall. Jag är tillbaka och jag pratar jättefort. Och det vet jag att jag inte ska göra, för ni gillar inte när jag pratar fort. Men jag kommer göra det. Som jag sa, jag är tillbaka och jag ska göra en life update till er. För jag känner mig så fruktansvärt taskig att jag inte varit uppdaterad på senaste tiden. För jag älskar att göra YouTube. Men det har varit en del saker som har ställt till det under den senaste tiden för mig. Och jag lovar att jag ska berätta det för er sen i en life update. Så det kommer upp senare i den här. Men jag är tillbaka hörni. Hur amazing är inte detta? Jag är superglad över det och typ övertaggad som ni kanske hör på min röst. Så nu är jag tillbaka och ska ge er lite tips på saker igen. För många av er som har följt mig under ett långt tag vet att jag inte är den bästa på att gå i skolan. Jag pluggar inte, jag är inte duktig på det, jag ser inget intresse i det, utan jag gör det jag tycker är kul och det är typ YouTube och redigera. Men i alla fall, många frågar mig hur 17 kan du klara av skolan? Jo, för att jag pluggar när det väl gäller, men också är jag sjukt bra på att prata. Så jag tänkte ge er 10 tips på hur ni pratar er till ett betyg. Ni kanske inte kan prata er till ett E till ett A, men ni kan i alla fall prata er till så ni blir godkända eller sånt där. Och typ höjer ett E till ett D eller ett C eller sånt där. En gång har jag faktiskt klarat av att prata med en lärare från mitt E till ett A i bild och form. Och alltså det tog en timmes diskussion. Men fortfarande, nu kör vi igång! Kom ihåg att ta de här sakerna med en liten nypa salt. Det är lite komedier här också. Nummer 1! Alltså du Anna, du har faktiskt gett mig frånvaro 3 gånger under den här terminen fast jag varit närvarande på lektionen. Och förstår du inte hur kränkt och nedsatt jag känner mig när du har gjort så mot mig? Jag känner att ingen ser mig, jag känner mig mobbad och jag känner mig... Kan du förstå känslan? Hur skulle det kännas för dig ifall ingen såg dig liksom? Vad säger du om att kanske ge mig ett E eller ett D kanske för att muntra upp mig lite? Nummer 2! Alltså Anna, vad sabbar det för dig ifall du ger mig ett C istället för ett E? Det är ju direkt din framtid som ligger på spel, eller hur? Låt oss säga att det är ämnet historia du ligger lite efter i eller behöver ett betyg i, och då har jag de perfekta exemplen för just dig. Nummer 3! Alltså Peter, har du någon gång tänkt på samhällsuppbyggnaden under Vietnamkriget? Tänk på alla kvinnor och barn som fick vänta på alla män att komma hem. Och slavarbete! Och jag vet att du har ett intresse för djur och natur, men hallå... Tänk på djuren under Vietnamkriget. Hur synd var det inte om dem? Ni kanske märker att historia inte är mitt bästa ämne, men det jag menar med det här förslaget som inte var det bästa var att ni ska använda er utav begrepp som låter bra inom ämnet kan man väl säga. Så ni använder begrepp. Läs upp lite begrepp så kommer läraren säkert ge er ett godkänt. Nummer 4. Ge din historialärare komplimang ur ett historiskt perspektiv. Alltså Maria, jag har nu kollat på din kjol hela lektionen och jag älskar dens struktur, dens mjuka och volangiska variant. Och jag antar att den kommer från romantikens ursprung, eller vad tror du? Jag tänker på antika Rom och deras pelare liksom. Har du tänkt på pelarna? De borde ju liksom ha fått lite inspiration av dem om du kollar på din kjol. Eller vad säger du? Nummer 5! Du måste ju känna av läraren vad den är för sorts person. Och är läraren en skämtsam person kan du helt enkelt klara att få ett betyg med det här sättet. Men alltså du Åsa, var lite bror nu på riktigt. Snälla? Bror? Please? Nummer 6! Alltså Anna, nu är det så här. Jag har gjort allt du sagt åt mig att göra de senaste 9 månaderna. Jag brukar inte lyssna på folk när de säger åt mig vad jag ska göra. Så kan inte du för en gångs skull lyssna på mig? För jag har faktiskt gjort uppsatser hit och dit, inlämningsuppgifter och presentationer hur många gånger som helst. Så lyssna på mig nu. Kan du ge mig ett godkänt? Snälla. Jag har faktiskt gjort massa saker du har sagt åt mig. Nummer 7! Jag antar att du har haft den här läraren nu under en hel termin eller 2 terminer. Så då bör du ha snappat upp lite information om läraren och typ vad den gillar att göra på sin fritid. Och jag lyckades ta reda på att min naturkunskapslärare älskar hemgjord pizza och ishockey. Så då drog jag slutsatsen att han gillar pizza och fysisk aktivitet. Och då var min kommentar, alltså Johan, nu har jag tänkt på det här. Grundingrediensen i en pizza är ju tomat. Tomatens grundämne är ju H2O. Människan består ju utav mestadel H2O, alltså vatten. Och äter människan en tomat under ett träningspass borde det vara ganska bra, för att vi tar ju in vatten när vi tränar, eller hur? Efter en sån här inledning, när du har nämnt en massa typ grundämnen och kroppen och sånt där, så kan du bara babbla en massa smarta ord som läraren kanske gillar, så kanske du kan få ett godkänt. Det typ funkar för mig. Nummer 8. Men alltså, ska vi inte göra så här nu? Vi gör en kompromiss.
Om du ger mig godkänt på kursen här och nu, slipper jag gå hem och plugga och lämna in en uppgift till dig som du sen därefter måste rätta och sätta betyg på. Det underlättar ju för båda oss två om du bara ger mig godkänt på en gång. Så vad säger du? Taget? Nummer 9. Alltså snälla, jag ber på mina knän. Snälla, ge mig godkänt. Du förstår inte vad som händer. Om du inte ger mig godkänt kommer jag få hamna på sommarskola. Och vet du vad folk gör med folk som mig på sommarskola? Jag kommer bli mobbad. Jag kommer bli trakasserad. Jag kommer bli nedtryckt och må jättedåligt. Dessutom har jag hört att konsumtionen utav typ droger och massa sånt här är ganska hög på sommarskolor. Och om jag går där, då kanske jag får hamna i fel kretsar. Så jag kanske börjar hålla på med sånt. Och det kommer vara ditt fel i såna fall. Så vill du inte typ ge mig en chans att få ett godkänt istället och slippa undan allt det där? Nummer 10, sist men inte minst. Jag antar att du inte förstår hur mycket ett godkänt skulle betyda för mig. För om du inte ger mig godkänt kommer jag inte in på universitetet. Då kommer jag få jobba på Donken. Då kommer jag gifta mig med en kille som jobbar på Donken. Sen kommer vi få 3 barn. Och då kommer inte vi kunna försörja våra barn. Så det kommer helt enkelt sätta oss att vi kommer få bo i en park, med på en parkbänk i resten av vårt liv. Och sen kommer du kunna komma gåendes där och se och sitta och sova på en parkbänk. Hur skulle det kännas? Alltså herregud, det här måste ju vara de sjukaste kommentarerna man kan säga till en lärare. Men i alla fall, jag hoppas att ni gillar den här videon och att det här kanske hjälper er lite grann. Ni kan ju välja själv vilken av lärarna ni kan tänka säga såna här saker till. För du måste ju känna läraren och alltså du kan ju inte säga så här till vem som helst. Så ta det med en nypa salt allt jag sagt. Och jag hoppas att ni gillar videon, då får ni tumma upp den. Glöm inte att prenumerera på min kanal också och kommentera. Jag har även börjat göra massa livestreams på min Instagram. Så följ min Instagram här och gå in, var med på mina livestreams, ställ frågor och allting. Var själva, älska er själva. Puss, love you!